Man vill ju nästan att det ska snöa varje dag. De hade ju sagt att det skulle vara ja, finare eller vad man säger då. Där borta ska i alla fall ska vi köra. Det är ett berg där. Jag ska inte få snö under hjälmen. Det är det första jag får. Jag ska lägga den. Bra ställe. Jag ska testa. Extra dunk är på. Kör vi det här på transporten. Lämna den. Häng upp den i något träd så vi har den. Till godo. Då har det tagit slut. Det kan ju ta slut soppa idag. Vi ser vad Jocke håller på med. Gör det. Parkoppla. Tillåt oss synkrosera kontakter. Vi vill kunna se varandra på displayen. Jag ska också göra det. Hur, de är ordentliga, det går att köra eller? Jocke håller på att ja, försöka dra upp ett spår tillbaka. Skenarna är relativt mycket knäckta. Jag har spänt mattan max nu så det kanske går att köra. Det är extra soppor med oss i alla fall. Oj, Jocke verkar sitta fast. Jag har hunnit gjort en liten bro. Och så kladda här. Här ser man hur mycket banan de är skenorna. Ja, det är lös. Det gick ändå bra där. Ja, ska jag börja med den mer knäckta. Men jag tror ställan där inne i förstärkning. Det här var en bra idé att jag ska stå och filma och slippa jag göra något. Du kommer att slå sönder skenan bara. Ny plats. Ny skoter, 446 i det här djupa tungpudern. Så jag har skidor, hoppar långdämpare. Jocke har preppat upp med lampa. Ser bra ut. Vi håller tummarna. Mot styret! Det går djupt för mig. Jocke han vill köra lutningen. Jag är ganska nöjd att köra på platten men här ja. Det är bra snö alltså. Ja, men det blir rakt fram här. Behöver hjälp. Vilket håll kör man åt? Det är bäcken, följer bäcken upp över. Ja, just det. Mm.
Vilken dålig fastkörning. Är du under ett träd? Då har jag varit upp och klädd upp med lillen med för dig. Du kan köra upp om du vill, här! Du kan köra upp här, jag sitter som fast lite. Ja, där uppe är svinbra att göra en resvändning om du får fart över här. Släpp alla gasen. Nice. Jag är ganska nöjd nu, jag har fått en line. Alltså ta du dig därifrån. Ta du dig därifrån. Och vi är ju tillbaka. Till slut. Klockan är 8. Då är det till 6 timmar. Ja. Nej, det var... Det tog tid att ta sig tillbaka. Jag crunchade in i trädar och gjorde i laxarna lite också. Så sen. Men vi tog oss hem. Nu byter vi skenarna här. Sliter ut det här. In med nytt och fräscht. Ja, jag får inte just en hamburgare. Det var bra. Nu kör vi. Mutterpurran full. 100%. Nu ska vi åka tillbaka till stugan där vi bor. Gå och lägga oss. Montera den här bogen imorgon. Och köra skoter. Oj, jag tror att det är andra dagen på jag och Jockes äventyr. Queenen är fixad. Allting är fixat. Yeah.
jag har inte Snickers med. Man kan ju säga att man äter Snickers. Ja, vad god det kör jag vet. Nu har Micke kommit på rulla här bort. Tre booster i skogen idag. Nu ska vi ta lite fika paus. Kom hem där. Tjena! Mattias Blind. Han är och letar några renar. Oh,
här var, gick ju inte obemärkt i det gamla spåret. Nej. Det är tufft. Ja, jag har nästan med igen.